Idag ska vi prata om binomialfördelningen och det är egentligen en fortsättning eller en tillämpning på det vi tittade på förra gången, antalet kombinationer. Och i er kursbok så har de faktiskt det under rubriken kombinationer. Men jag har valt att ta det här för sig för det här är ju så att säga sannolikhetslära då. Då vi har tittat på lite olika fördelningar förut, likformig fördelning, ni har ju hållit på med normalfördelningen. Binomialfördelningen det är en fördelning man använder mycket inom sannolikhetsläran. Vi ska titta på ett exempel. Ja, man skjuter prick och chansen att få träff, sannolikheten att få träff är 0,7. Sannolikheten att missa och få bom, den är 0,3. Och man skjuter 3 gånger. Vad är sannolikheten för 2 träffar? Och egentligen ska man se då exakt 2 träffar. Då kan man rita ett trädiagram. Och då kommer man ju fram till att sannolikheten att få 2 träffar, det kan ske på 3 olika sätt. Man bommar först och sen träffar man de andra 2 gångerna. Då blir det 0,3 gånger 0,7 gånger 0,7. Eller så träffar man och bommar och träffar. Eller så träffar man och sen bommar man. Och om man tittar på alla de här så ser man att de här är 3 gånger 0,7 upphöjt till 2 gånger 0,3. För det spelar ju ingen roll i vilken ordningsföljd vi har 0,3 och 0,7. 3. Ja, vad är det för något? Ja, 3. Det är ju då antalet sätt man kan välja 2 element ur 3. Så här har vi ju valt på hur många sätt kan vi välja om vi ska ha 2 träffar av 3 skott. Och då blir det ju 3 välj 2. Och sen tar vi det gånger sannolikheten då för den här. Och sannolikheten är ju lika för alla. Då ser vi att det är 3 välj 2. Sannolikheten för träff gånger sannolikheten för miss. Och om man tittar på det här, och kan det generaliseras? Ja, det är inget speciellt egentligen med den här hade sannolikheten av 0,7 och 0,3, utan vi kan ju ha för vilka som helst. Så hade vi andra sannolikheter kunde vi sätta in ett P där istället för 0,7. Och sen behövde vi ju inte skjuta 2 gånger, utan vi kan ju skjuta 1 gånger. Och sen så, n är ju ett godtyckligt positivt heltal. Och vi kan av de här 1 gångerna, så om vi träffar R gånger, då kommer sannolikheten för R träffar när man skjuter 1 gånger att bli N välj R. Och sen gånger sannolikheten P för att lyckas, gånger hur många gånger vi ska lyckas, gånger 1 minus sannolikheten för att lyckas upphöjt till antalet gånger vi skjuter minus antalet gånger vi lyckas. Så vi tar ett exempel på det här. Hur stor är sannolikheten att få exakt 3 ettor vid 10 kast med tärning? Ja, skulle vi rita det här med ett trädiagram, då blir det ganska jobbigt om man har 10 kast. Så då tittar vi då på först, vad är sannolikheten att få en etta? Ja, det är ju en sjättedel för att vi har ju 6 sidor och alla är lika sannolika. Sen tittar vi på sannolikheten för att inte få en sexa. Ja, det är 5/6 komplementhändelsen. Sen kan vi titta på vår formel då. Den säger ju att vi får lyckas R gånger av N. Det är N väl R först. Och här hade vi 10 kast och vi ska lyckas 3. Det blir 10 väl 3. Sannolikheten var 1/6 får lyckas. Då tar vi det upphöjt till R som var antalet gånger vi ska lyckas. Gånger sannolikheten att misslyckas. Upphöjt till antalet gånger vi ska misslyckas. Då räknar vi ut det här och då får vi ungefär 0,16 som är 16%. Sen skulle vi räkna ut sannolikheten att få högst 3 ettor. Och då så måste vi ta alla då att högst 3 ettor. Ja, då betyder det att vi har 0 ettor, 1 etta eller 2 ettor.
eller tre ettor. Här skulle man också kunna titta på komplementet. Att få minst fyra ettor. Men det blir inte så jättestor skillnad där. Det blir ungefär liknande. Då räknar vi alltså ut först sannolikheten för att få 0 ettor med hjälp av formeln ovan. Sen gör vi samma för att få en etta. Sen gör vi för att få två ettor. Och sen för tre ettor också. Nu tror jag att det var för brett här så den kom inte med i bild. Men den har vi också med. Och då har vi sannolikhet som är 93%. Däremot skulle vi ha minst en etta. Då är det bättre att titta på komplementet, alltså sannolikheten att inte få någon etta alls. Och den är ju lätt att räkna ut för då har vi noll ettor. Då sätter vi in r som 0 i den här formeln och n som 10 och tar 1 minus det. Då får vi att den sannolikheten är 84%. Så, jag tänkte att vi stannar där för idag. Så kommer vi att nästa gång kommer vi fortsätta med binomialsatsen.